gång och Vetlanda börjar med boll. Och vi ser ett tidigt lyft. Och det lär väl bli en del av den varan beroende på hur vädret nu råkar. Sin motståndare och gör att man ganska lätt kan ta bollen. Ja, här då. Ja, det är spelare som faller. Det är straff, Sirius. Det är straff för Sirius. Finalen. Ja, ett otroligt viktigt läge. Ted Bergström mot Pöcker i det mål. Sirius tar ledningen med 1-0 efter 18 spelade minuter. Ted Bergström. Att det kan studsa lite ojämnt för försvararna. Så han ju där hugger direkt och det här... Sagt, han är väldigt bra på det. Här då, vilket avslut det där är. Och Fedorov sätter kvitteringen för 1-1. Han tar emot den. Hörna från vänster. Skottet från Karlström. Och då är det 2-1 Vetlanda. Karlström. Ja, bara lättar fram den där. Här är en åkning som inte är dum alls. Ifrån Fedorov. Och det är mål igen. Ja, han är oerhört snabb där, Emil Fedorov. Och då är han först på den. Ljung har hygglig fart här. Provar ett avslut i mål. August Ljung utökar ledningen till 4-1. Och det är ett snabbt och rappt skott ifrån Ljung. Ekholm. Ja, titta på Ekholm. Ja, kolla på Axel Ekholm. Vilket mål han gör. Och det är 5-1 och nu är det väl timeout-läge Robertsson. Tror ju väldigt mycket på sitt och försöker göra det smidigt. Ja, se här, vilken passning i Saljev. Ja, det är 6-1 och det är Infalins passning som är delikat. Här är det friläge, det är hattrick-läge för Emil Fedorov som kan sätta punkt för den här kvartsfinalserien. Ja, det är straff. Bringe skjuter utanför. Ja, det vills inte med straffarna för. Ja, här snor Vetlanda bollen också. Ska man sätta sjuan också då? Det är ett bra läge för 7-1 och det är Rawan Isaljev som får göra sitt andra mål för den här matchen. Slut där då på den här första kvartsfinalen. Vetlanda leder med 1-0 i matcher och har satt sig i förarsätet. Och nu är det så att Vetlanda som sagt går upp i 1-0-ledning, vinner den här första matchen och man gör det fullt rättvist. Ja, men det gör man. Sätter vi 90 minuter, man starkare. Sirius har en jättefin start på matchen där man kontrollerar spelet, man trycker ner Vetlanda.